Hans hjärta bankat för Älvsborg har sedan 30-talet när han unger var skapat böcker och en fest i Småland där han är som mest. Jaha, jag heter Rune Stark, Stark med CK till och med, och bor i Skillingaryd. Och blev älvsborgare när jag var 11 år. Och nu är jag bara 85. Och att jag blev älvsborgare, det berodde på att min storebror som var 6 år äldre än jag, han var på semester på cykel och var åkte till Borås. Och där var ju, då var ju Älvsborg i smöret ordentligt, det är de ju fortfarande, men det var ju mitten då på 30-talet. Och då så köpte han ett kort på Älvsborgslaget där då, och sen skickade han det hem till mig. 1997 då, det var ju sonen här då, det är ju en sån här Älvsborgsfantast. Jag vet inte om hans far har smittat ner honom eller hur det verkar, men då tyckte han att vi måste ju ha Älvsborg till Skillingaryd och spela. De har ju aldrig sett ett allsvenskt lag på Movalla. Och lite hjälpte jag väl till, men han skötte ju om det mesta. Och de kom. Och du hela drog... laget kom hit. Ja, du drog in lite pengar. Ja, och det kom in 35 000 kronor. Och det var ju rätt så fantastiskt för... Det var en, ja, det var en alldeles för varm kväll den var egentligen, men det kom nästan 1000 personer i alla fall och såg den matchen här. Och sen de här 35 000 kronor som kom in där, det blev en grund till en sporthall i Bosnien som Joakim var så intresserad av då. Och genom olika aktiviteter här i Skillingar med omnejd så fick de ihop pengar, de skulle, om de fick in 200 000 så skulle Sida lägga det andra för att bygga en sporthall i Bosnien. Det var nämligen så att ungdomarna där, eller barnen där, de kunde ju inte gå ut för det var landminor och så överallt. Så den sporthallen blev klar och invigd och de har det. Så jag, Älvsborg är också inkopplad på det. Jag tycker det är fantastiskt att... De är verkligen intresserade av att göra någonting, inte bara i fotboll. Ja, jag följer ju varenda match och även om man är gammal. Vi var ju i våras när sonen var hemma från sitt arbete för frälsemän i Litauen. Så då säger han, farsan, ska vi inte åka och titta på Älvsborg? Då hänger man ju med där. Visserligen är det lite branta trappan när man ser upp högt och får en bra plats, men det är ju, ja, det är märkligt, men hur gammal man blir så har man hjärtklappning när Älvsborg spelar. Välkomna hit hela Älvsborgs gäng som alla storlagen har gett äng. Tänk, Götet slog ni med 3-0. Ravelli stod där som ett såll. Jag önskar alla Älvsborgsvänner och alla möjliga andra en riktigt god jul och ett gott nytt år.